Hörru du, välkommen tillbaka till Råsunda. Det är alltid kul att vara tillbaka. Det här är mitt hem och jag är stolt att vara här och dela här med er allihopa. Brommapojkarna i år lyckades gå upp i Allsvenskan. Ja, då kommer vi slå Malmö nästa år. Lätta sex. Det får se, men skämt åsido, det är mycket känslor och ni ska ha stort tack för den tiden jag var här och vi fick uppleva mycket fint här, så jag får hoppas att nästa år, du vet, det blir alltid nästa år, SM-guld 2013. Och vi ser fram emot nästa år, läser ni en kort i tidningarna, då kommer du säga att man ska inte tro vad som står i tidningarna, men du har sagt att förhandlingarna om ditt kontrakt inte riktigt har börjat än, är det stämt så? Jag har blivit gammal, så jag njuter i min moderklubb, det var enda valet efter jag inte fick vara kvar här. Men jag hade fantastiska år här och jag kommer fortsätta stötta det här laget jag älskar sen jag kom till Sverige 92. Låter härligt. Hör du, innan har vi pratat med Mandalina här. Du har ju spelat i många, många klubbar. Kan man jämföra Råsunda med något av de här lagen och lira? Även när Manchester United, Röda Stjärnan, Galna Fans i Rangers? Det ska inte ljuga. Jag älskar Röda Stjärnan sen jag föddes 82. Jag älskar AIK sen jag kom till det landet. Så att vinna guld med AIK, det spelar Old Trafford 75 000 kan ta åt skogen. Alltså, det här är fantastiskt. Härligt, så tar vi den vidare. Tack Bojan för att du kom hit. Nu börjar tiden rinna ut. Vi ses väl på konferens om ett annat. Jag ses. Jag ska kapa Nissa, så att jag honom så fort jag ser honom. Låter härligt. Tack Bojan. Kul att du ville komma. Bojan Gorgic.